Det här är min gaming mus. Det är en Razer Imperator. En väldigt bra mus. Den är väldigt skön och den har även två CD-knappar som du kan ställa i makros eller vad du vill. En väldigt skön och väldigt bra mus. Det här är mitt gaming headset. Det är ett Razer Kraken Pro. En väldigt bra headset enligt mig. Den har väldigt bra mikrofon också. Väldigt skön. Man kan ha på sig den väldigt länge utan att det gör ont. Helt enkelt ett väldigt bra headset enligt mig. Det här är min Blue Snowball. En väldigt bra mikrofon. Faktiskt väldigt, väldigt bra. Rekommenderar den starkt. Så ja. Det här är mitt gaming-tangentbord. Det är ett Razer Black Widow 2014. Det är ett mekaniskt och skönt tangentbord som ni har här. Det är väldigt skönt att gamea med. Väldigt nice. Har även 5 stycken makroknappar på sidorna. Ett väldigt bra tangentbord för ett väldigt bra pris. Det här är en 1080p HP webcam, en väldigt bra webcam. Min första monitor är en BenQ GL2450. En väldigt bra monitor för ett väldigt bra pris. Det här är min andra skärm som jag använder för att kolla Skype eller livestreams på. En helt vanlig handig TV. Här har ni min dator. En väldigt, väldigt bra dator. Alla specs finns i beskrivningen. Så bara kolla in beskrivningen för att se alla specs till min dator. Så det här var hela min setup. Så hoppas att ni gillar den. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hejdå.